Hej, Monica här från monicabossnod.com. Idag tänkte jag prata lite, vad är det som skiljer de personer som misslyckas från de som lyckas? Och mitt påstående är att det har med inre faktorer att göra. Det handlar om att ta ansvar för det man gör och det man inte gör. Den personen som misslyckas tänker så här när den ska sätta igång med något projektet. Nej, men jag kan ju inte det här. Så det går inte. Eller så tänker hon, men jag har inte de här sakerna som jag behöver. Så det är kört. Eller när hon ser någon annan person som har lyckats. Så tittar hon på den personen och så säger hon så här. Nej, men jag är ju inte sån. Så nej, det är nog omöjligt. Men en person som lyckas, hon tänker så här. Jag kan ju inte de här sakerna, så vad är det jag behöver lära mig? Och så sätter hon igång och lär sig de här sakerna. Eller när hon ser att det finns saker hon behöver. Vad är det? Vilka saker är det jag behöver skaffa mig för att gå framåt? Och när hon ser någon annan person som har lyckats, då tänker hon så här. Vem är det jag behöver bli för att skapa framgång? Och så tar hon tag i sin egen personliga utveckling. Så det att lyckas har inte så mycket med yttre faktorer att göra. Och allt att göra med att ta personligt ansvar. Och det kräver mycket jobb. Så vad är dina bästa tips för att skapa framgång? Jag vill gärna höra från dig. Skriv gärna här nere i kommentarsfältet. Och om du vill ha mina bästa tips för att skapa framgång för dig och ditt företag, så ta dig till min hemsida monicabossinov.com. Där kan du även få min gratis videokurs. Hej, Monica Bossnov från